Ozonhålet växer, men för första gången minskar freonutsläppen. Dagens fredspris sätter regeringens vapenexport i fokus. Och brittisk filmskröna får högt betyg i kvällens filmkrönika. Men först alltså en av vår tids stora miljöhot. Hålen i ozonlagret över jorden. Hålet över Antarktis har aldrig varit större än det är nu. Men, och det är det som är den stora nyheten idag. Nu har de ämnen som förstör ozonet slutat att öka. Det betyder att vi människor lyckats vända utvecklingen och att ozonhålen på sikt kan komma att försvinna. Södra halvklotet, där är alltid tvärtom mot hur det är hos oss. I Antarktis är det just nu vår och det så kallade ozonhålet har i år dykt upp tidigare och tidigare än vanligt. De vetenskapliga flygningarna över kontinenten är många den här tiden och forskarna kan återigen konstatera att hålet i ozonlagret har vuxit sedan i fjol. Det täcker för ögonblicket 90% av Antarktis yta och bilder och data om ozonhålet följs intensivt av forskare världen över. En av dem är Kim Holmén, en av landets ledande klimatforskare. Och han har idag goda nyheter att berätta mitt i eländet. Ozonhålet över Antarktis är rätt så djupt, ungefär strax djupare än i fjol. Då. Däremot så har vi ju faktiskt en del glädjande nyheter i det att de ozonförstörande ämnena, de allra värsta, har slutat att öka i atmosfären och en av dem har faktiskt till och med börjat minska lite grann. Så småningom ska vi se en bättring. När är det så småningom då? Ja, de här ämnena har slutat öka nere på marken, men innan de kommer upp så kommer det till de nivåer där de förstör ozon kommer det att ta 10-talet år. 10 år till kommer det alltså att bli sämre innan det blir bättre. Men nu har vi för första gången bevis för att det lönade sig att stoppa det så kallade freonet i sprayburkar, kylskåp, frysanläggningar, skumplast och mycket annat. Årets fredspris är ett klart ställningstagande i en bortglömd konflikt. Den om det lilla öriket Östtimors kamp mot Indonesien. Priset delas av de två män som gått till spetsen för den kampen. Idag fick José Ramos Horta Nobels fredspris. Han var utrikesminister i det nya Östtimor och var på resa när Indonesien invaderade 1975 och lever sedan dess i exil. Han delar priset med denne man, den katolske biskopen Carlos Felipe de Jiménez Belo. The Nobel Committee hopes that this award will spur efforts to find a diplomatic solution to the conflict in East Timor, based on the people's right to self-determination. Biskop Belo har blivit den främste representanten för sitt folk i Östtimor. Han har verkat för en fredlig lösning på konflikten med Indonesien. Ramos Horta har arbetat för sitt folk utanför Östtimor som ett slags internationell talesman sedan 1975. Indonesien ockuperade Östtimor 1975 när kolonialmakten Portugal lämnade området. Inbördes strider mellan olika fraktioner bäddade för Indonesiens ingripande. Sedan dess har Östtimor kämpat för sin frihet, medan ockupationsmakten Indonesien systematiskt förtryckt folket där. Den norska Nobelkommitténs beslut är ett klart politiskt ställningstagande för Östtimors självständighet. Det är bra, för det här är en väldigt stark markering att det här är en viktig internationell fråga. Och Nobelkommittén har inte väjt för att vara politiskt kontroversiell. Man har erkänt motståndsrörelsens legitimitet och Östtimors rätt till självbestämmande är helt odiskutabelt. Pinsamt är att Sverige just i år återupptagit sin kritiserade vapenexport till Indonesien. Vapen som alltså mycket väl kan användas mot frihetskämparna i Östtimor. Vilka vapen som sålts vill ingen i regeringen tala om. Det lär vara 3 Boforskanoner. Men de uppgifterna blir offentliga först nästa vår då regeringens skrivelse om vapenexporten skickas till riksdagen. Det kommer också att redovisas i nästa skrivelse och jag tror när den blir offentlig så kommer inte Sverige ha någonting att skämmas för.
Säger du att det inte fanns någon export 96, eller vad är det du säger egentligen? Jag säger att när regeringen kommer att skriva till riksdagen så kommer vi inte att ha någonting att skämmas för. Då vet inte Pierre Schori riktigt vad han pratar om. Sverige har sedan 1975 exporterat krigsmateriel för över 600 miljoner kronor. Under en 20 år lång blodig ockupation har vi sålt vapen för över en halv miljard. Alltså. Det, om vi inte då har någonting att skämmas om så kan man undra vilket läge vi ska skämmas i. Ekonomiprissagaren William Vickery avled igår kväll bara tre dagar efter det att han fått veta att han fått Nobelpriset. Den 82-årige Vickery dog av en hjärtinfarkt han fick i sin bil på väg till Boston. Hans minne kommer nu att hedras vid prisceremonin i Stockholm och priset kommer troligen att överlämnas till en anhörig. Island går fortfarande sedan 11 dagar i väntan på den stora översvämningen nedanför Vatnajökull. Där liknar man det hela vid en graviditet. Man vet att det kommer att bära till, men inte när. Vulkanens utbrott har blivit något mindre intensiva nu, men smältvattnet fortsätter att stiga under glaciären. Ser ni huset där uppe på branten? I Skaftafell, alldeles vid kanten av den mäktiga glaciären Vatnajökull, bor Gudveig Bjarnidottir. 10 översvämningar efter vulkanutbrott har hon upplevt. Nu väntar hon på den 11:e och minns jätteöversvämningen 1954. We was just like we were an island here. And we and to meet the postman and other people we have to walk up the hill by the glacier and down to the sand. 1953 kom hon hit med sin man. 5 barn fostrade dem. Nu är 70-åriga Gudveig änka. Hon bor ensam på den vindpinade gården med en oberäknelig jätteglaciär som granne. Men rädd är hon inte. No, no. It's only I am nervous if I lost the light, you know, and the heat and the electronics. Yeah. Och medan Gudveig går och väntar på att Vatnajökull ska släppa ifrån sig en störtflod av vatten förvånas forskarna allt mer över vulkanens uppträdande. Vi är kanske lite mer förvånade över att det dröjer sig med att översvämningarna kommer. Och det har överskridit bristgränsen på den isdammen som är där. Men vi vet inte hur lång tid det tar för den att brista egentligen. Och sen för en tunnel som vattnet måste smälta ner över, 40 km lång tunnel i isen. Det tar tid och längre tid än vi hade väntat. Island är ett land av eld och is och mot naturkrafterna går inte att kämpa. Bara att lindra verkningarna, säger Gudveig i Skaftafell där hon har tänkt att bli kvar till döddagar. I'll die here because I am too lazy to move to Reykjavik to take all the things with me. It is, and I don't like the city life. Don't like the city life. Everybody is in a hurry, and I like the easy life. Nice place. This is the top of the world, this place. Nu går de nordiska länderna samman i ett försök att knäcka de kriminella MC-gängen. De 4 ländernas justitieministrar träffades idag i Danmark. De bestämde bland annat om ett utbyte av experter på området. Och så ska de nordiska länderna tillsammans försöka kartlägga MC-ligornas eventuella ekonomiska oegentligheter. Danmark har haft de största problemen. Och det är de danska politikerna som nu också har intagit den hårdaste attityden mot MC-gängen. Så det var delvis för att se och lära som Sveriges, Norges och Finlands justitieministrar idag träffade sin danska kollega i Köpenhamn. Kriminella MC-gäng är en internationell företeelse. Den kom till Norden sent, den kom först till Danmark. Vi har stor glädje av att använda den erfarenhet som finns att bekämpa den här typen av brottslighet. Nu på onsdag kan det bli slut på det roliga. Då får danska polisen med stöd av den nya speciallagen mot MC-gängen bland annat förbjuda medlemmarna i motorcykelklubbarna att vistas i sina lokaler. Redan nu bevakas MC-klubbarna i Danmark dygnet runt av polisen.
Vad säger närborna? Ja, de känner sig rimligt trygga med polisen till stede här ute. Så det är alltid något. Mm. Det är därför vi går runt och hjälper beboernas skull. Jag tror inte att vi på någon måte ska uppmuntra någon till att vara i de klubber. Jag tror heller inte att vi på någon måte ska göra det speciellt nämt att vara i de klubber. När det inte längre är frågan om att grupperna bekämpar varandra utan det drabbar allmänheten, då måste det finnas lagstiftning som gör det möjligt att undanröja hotsituationen. Den här lagen har genomdrivits på rekordtid. 14 dagar efter att statsministern röt till här i Folketinget vid sitt öppningstal till höstriksdagen. Vågar svenska regeringen då vara lika tuff? Ja, det är inte frågan om att våga utan frågan om vad som är nödvändigt. Och nu är det bråttom på flera sätt. Laila Freivalds hastar iväg i helikoptern som ska ta henne till Malmö för att där fortsätta diskutera MC-våldet med polisen. Det som är angeläget det är ju att komma till rätta med det hot som deras aktioner mot varandra innebär för allmänheten. Det är det bråttom med. Men annars gäller det ju att fortsätta det systematiska, målmedvetna, långsiktiga arbetet att förhindra den här brottsligheten överhuvudtaget. I Helsingborg åtalades idag 10 Hells Angels-medlemmar för vapenbrott. Männen greps vid en polisrazzia i förra månaden mot klubblokalen i Hasslarp och man hittade då en mängd olika vapen. Idag träffade de svenska Palmespanare som är nere i Sydafrika, Eugene de Kock, polisöversten som är det troligen viktigaste uppgiftslämnaren i Sydafrikaspåret. Och de fick nya uppgifter som inte rapporterats hittills i massmedia, sa chefsåklagare Jan Danielsson. Man vill inte avslöja vad som sagt, annat än att mötet med de Kock fört utredarna något närmare sanningen om Sydafrikaspåret, som han uttryckte det. De afghanska talibanerna som blivit hårt kritiserade för sina strängt muslimska regler för kvinnor har drivits bort från en del städer och byar. Nu har motståndarna gått samman mot talibanerna. De utmattade talibanerna möter ett allt hårdare motstånd. I en by strax norr om huvudstaden Kabul anföll idag krigare från trakten talibanerna. De senaste dagarna har talibanerna attackerats 3 gånger inne på de områden de intagit. Dessutom har nu ledarna för de 3 största afghanska grupperna undertecknat en militärpakt. De lovar att försvara varandras territorium om talibanerna skulle anfalla. Alla åtalade i det som kallats generalernas rättegång är nu frikända. Förre försvarsministern Magnus Malan misstänktes för att ligga bakom en massaker för 9 år sedan då 13 personer, mest kvinnor och barn, dödades. Domen är ett stort bakslag för dem som hoppades att de ansvariga under apartheid skulle straffas. I believe that the accused should never have been charged and that they have been done an injustice. If the evidence is not conclusive, it is the duty of the judge to acquit the accused.